krig är vedervärdigt. Och det är ingenting vi vill ha i Sverige. Och det är ingenting vi önskar några av våra fredliga grannländer. Men vi behöver också förbereda oss för att kunna hantera värsta tänkbara scenario. Du talade här igår på Folk och Försvar om att det kan bli krig i Sverige. Vad var det som föranledde dig att ha det budskapet och uttrycka det så? Men det handlar om att försöka förmedla det allvarliga säkerhetspolitiska läge som Sverige befinner sig i på ett begripligt sätt. Men också naturligtvis att skapa medvetenhet i hela samhället hos alla aktörer i totalförsvaret om läget. Försvaret av Sverige, det är inte bara någonting som angår Försvarsmaktens krigsorganisation. Det angår 10 miljoner människor och det är en gemensam insats och det är en gemensam ansträngning som krävs för att trycka tillbaka en antagonist eller en angripare. Och det är ju också det som är den erfarenhet vi ser från Ukraina. Och det är bättre att vara medveten om läget och förberedd än omedveten och oförberedd.